Hej och grattis till att du har köpt ett nytt Lazy Spa. Under de kommande minuterna ska vi visa dig hur du monterar och underhåller ditt spabad. Kom ihåg att denna video är ett komplement till den tryckta användarmanualen och inte en ersättning. Besök gärna din lokala poolhandlare för att få information om hur du ska behandla vattnet i ditt spabad. Det viktigaste steget vid monteringen av ditt spabad är att välja ut den bästa platsen. Varning! Spabadet måste placeras på en slät, jämn och plan yta som konstant kan bära vikten på det fyllda spabadet plus användarens vikt under hela den tiden spabadet är installerat. När du väl funnit en lämplig plats, se till att det inte finns något skräp eller vassa föremål. Lägg ut markskyddet. Bred nu ut spabadet på mitten av markskyddet. Genom att använda pumpen fyller du spabadet med luft. Anslut pumpen. Varning! Läs manualen noggrant för att fastställa det steg som krävs för att sätta igång pumpen. Oops. När du sätter igång pumpen för första gången eller om sparbaret redan är i funktion och vattnet inte värms upp, ska du trycka på återställningsknappen för värme för att återställa systemet. Tryck därefter på testknappen på kontrollpanelen. Sätt fast pumpslangen på pumpens adapter A. Sätt fast tryckmätaren på slangen. Försäkra dig om att den inre fjäderventilen är stängd så att luft inte kan läcka ut när du flyttar på tryckmätaren. Om ventilen är öppen ska du rotera och vrida den för att stänga den. Ops! Om ventilinfattningen lossnar, använd då den medföljande skruvnyckeln för att dra åt. Aktivera nu pumpen genom att trycka på lacimassage knappen och börja fylla spabadet med luft. Notera att kontrollpanelen är utrustad med ett autolås. Håll nere låsknappen under tre sekunder för att frigöra kontrollanordningen. När tryckmätaren visar över 1,2 är spabadet helt fyllt med luft. Stäng av pumpen och tillslut ventilen. Fyll locket med luft. När spabadet är fyllt med luft är det dags att ansluta pumpen. Försäkra dig om att tätningarna är korrekt på plats. Rada upp bokstäverna A med A, B med B, C med C. Dra åt adapterna för hand. Ta bort locken på pluggarna på spabadets ventiler. Med filtret i infattningen, skruva på filterinfattningen på den nedre utloppsventilen. Fyll nu ditt spabad. Försäkra dig om att tömningsventilen är stängd på spabadets golv. Använd din trädgårdsslang och fyll spabadet till linjen som finns på väggen. VARNING! För att undvika att pumpen inte ska få något funktionsavbrott, så ska du se till att vattennivån når upp till minimumlinjen, men den får inte överskrida maxlinjen för vattennivån. För att ställa in vattentemperaturen ska du börja med att hålla ditt finger över den olåsta knappen och därefter trycker du på värmeknappen. Använd piltalienterna för att lägga in den temperatur du vill ha. Den här knappen aktiverar Massage-system- och den är utrustad med en 30 minuters automatisk självavstängning. Den här knappen aktiverar systemet för vattenfiltrering. Den här knappen växlar mellan Celsius och Fahrenheit. Notera att, efter 72 timmars funktion går den i vila. Detta avaktiverar värmen och systemet för vattenfiltrering. För att återaktivera pumpen ska du lossa upp kontrollpanelen och ställa in den temperatur du vill ha. Lägg på överdraget för uppvärmning och för att hålla spabadsvattnet rent. Varning! Det här överdraget är inte en ersättning för vuxen tillsyn. Barn måste ständigt ha tillsyn runt omkring spabadet. Din lac levereras med ett gratis kemiflöte. Alla spabad och pooler kräver vattenunderhåll. Du bör även göra rent eller byta ut filterpatronerna dagligen. Ops! Pluggarnas lock förhindrar vattnet att läcka ut om du skulle behöva koppla ifrån pumpen. Förvara propparnas lock på ett säkert ställe. För att tömma ditt spabad ska du sätta fast slangadaptern till din trädgårdsslang och ansluta båda till tömningsadaptern. När du håller slangen på ett välvalt tömningsområde kan du ta bort locket på pluggen för att släppa ut vattnet. Om poolen är skadad ska du använda den medföljande reparationslappen. Lägg på limmet och släta till lappen. I slutet av säsongen är det viktigt att göra rent och torka ditt spabad, pumpen och andra komponenter innan förvaring. Använd pumpen för att blåsa ut vatten som eventuellt finns kvar. Se till att även ta bort filterpatronerna. Förvara spabadet på en varm och torr plats. Om du har några frågor om våra produkter, besök då gärna vår hemsida. Tack för att du tog dig tid att titta.